Hallå där, Jassisk här och tillbaka en ny live kommentar. Idag ska vi alltså spela lite Titanfall på Xbox One. Och nu ska vi köra någon team deathmatch på någon utomhusbana. Någonting. Jag vet inte vad det är för banan. Så vi får väl se. Kom igen. Så där är det. Nu ska vi försöka vinna den här också. Det är alltså inte första gången jag spelar Titanfall. You're off to a good start. Vi ska försöka få våran Titan så snabbt som möjligt här. Det är alltså en team deathmatch man kör upp till vad är det? 250. Det springer någon. Så att man kör 6v6. Och jävlar, det var våran teammate. Men jag såg inte namnet på honom. Så kan vi kalla våran Titan. Och där kommer en flygande. Det var någon till som kallar på någonting också. Jag tror det verkar som. Den Titan jag använder nu är en som skjuter. Det är typ som en sniper känns det som. Och trycker man på A så kan man flyga framåt eller så. Riktigt nice. Se. Se vart de kan vara nu. Tusan, jag har fortfarande inte fixat den här målsökande missilen. Nu ska jag få lite extra damage eller så. Så. Tusan, nu är det någon på vårt tak. Vi försöker, måste bort härifrån. Sådär. Okej, våran är snart trasigt så vi måste hoppa ut och ja, försöka få en ny. Men det är folk här inne.
Vi leder fortfarande. Som sagt, spelet kommer ut den 11 till Nordamerika eller så. Eftersom jag har Xbox One kan jag köpa redan den 11. Så här ska man göra, man ska åka mot dem där, så kommer de spränga sen. Det är nice. Så kör jag IMP-granater också. Så nu håller den på att gå sönder. Okej, okay, han gjorde den trasen. Åh, oh, jäklar. Det är nog en sån där. Så. Nej, tusan. Han tog oss. Var det första defen? Ja, det var det. Så, nu har vi en till Titan. Och vi håller på snart att vinna. Där springer han. Så. Tar vi honom först. Reloadar först. För om vi behöver hoppa ut sen. Då måste vi annars reloada sen innan och sen hålla på. Ta lite här nu. Nu är det någon på vårat tak här, hör jag igen. Shit, det kanske inte var så jävla bra. Kom igen, gubbe. Nu ska vi göra så att de inte hinner med sitt flyg så här tillbaka till sitt hemland eller så. Ja, det är lite svårt att försöka typ skjuta ner med ett pistol eller så. I alla fall, jag fick 12 Titans, eller vad heter det, piloter och 4 Titans, 17, ja, bottar. Och gilla videon om du tycker den var bra och prenumerera på min kanal om du är ny. Och så ses vi i kanalen en gång. Halloj!